Ja, vi hade flygfisk på däck förra vändan här. Vad sa du? Ja, den är... Trött, den är där. Ja. Men säkerhetslina, vill att jag flyttar ner den lilla. Lägger du det på dörren efter det? Ja, men den är på gång. Fick en fisk på säkert för att dansen är jättekorskiga i baken. Men vad är den där? Ja, den är liten eller mindre. Mm. I hörnet bakom soffan ligger säkerhetslinorna. I soffhörnet. Väggen in mot Gunilla och nej fel, Jutta och Sofie. Det tror jag också. Det verkar som att ha ett ganska bra tag också. Stackarn, man blir ju helt ledsen. Den är ju jättevacker. Men trodde ni inte att det räckte att bara lyfta upp den och skapa en plastpåse att inte du behöver? Ja. Och det var inte alls vad jag trodde att det skulle vara. Så, men jag ska titta i den alldeles strax. Jag måste bara föreviga detta nu.
bara den är dödad. Där dör den alltså. Bra! Ja, men det är ingen idé att fjaska, det är bara att ta i ordentligt så att han dör snabbt. Ja, men det tycker jag med. Hela tag. Och så ska brodet rinna ut där då. Ja. Det kommer att sprattla, den andra sprattlade ju länge efteråt. Han har nackat höns liksom, så att jag vet. Har du det? Har du gjort det? Det har inte jag. Räcker det här till middag då, om vi har två? Ja, det kan. Ja, men vi gör det. Alltså, jag tänker att man kan öppna den alltså, för, så att det blir två filéer av den. Kanske inte filé så mycket, men bara sprätta den lite upp den och så lägga den i en ugnsform. Eller så tar vi båda två hela och fyller dem med någonting. Och lite kol i dem. Vi lägger oss inte i matlagningen. Nej, vi lägger oss inte i matlagningen. Vi bara fiska. Jag tror att vi fixar den här fisken. Ni tillhandahåller råvarorna. Det blir jättebra, sådana råvaror. Den vill jag inte att den åker i sjön. Nej, så nej. Inte det. Ja. Klipper upp, sa du? Jag klipper upp magen här. Nej, just det. Ja. Kommer alla inte nu? Det är klippt. Vill du rensa? Ja, kommer. Men vi filmar. Är det rom? Ja, det är det. Jag vet inte hur det här rommen är, men de brukar ju väldigt bra. Du får röda fläckar nu på din vita skjorta. Vi har ju dusch och partyräck också att skölja med.